Bättre bilister än vi svenskar, finns det? Ja, det påstod i varje fall jag i Trafikmagasinet 1981. Och jag får väl själv förklara vad jag menade med det. Jag sa det i samband med vårt första reportage från USA. Nu kör vi! God kväll! Välkomna till Trafikmagasinet, konsumentprogrammet om bilar och trafik. Och ska vi förflytta oss till landet där bilen mer än någon annanstans är ett dominerande transportredskap och där bilisterna faktiskt anses mer mogna och skickliga bakom ratten, till och med skickligare än oss svenskar. Men det finns också kontraster i det här landet, för utan bil i USA är man rätt chanslös. Det är väl knappast någon tillfällighet att just USA är biltätast i världen. Det var ju här bilen växte fram och det var också här som en hel kontinent byggdes upp kring den fyrhjuliga uppfinningen som kom att revolutionera synen på transporterna. Det var också här, i Kalifornien, som de första bensinpumparna såg dagens ljus. Nu räckte det inte längre med havre och vatten. Idag flyter trafiken fram i 55 miles som mest. Det motsvarar 88 km i timmen. För fortare får man inte köra, oavsett om motorvägen kanske har 6 eller 8 filer. Och förarna, de har resignerat. Här stångas man inte och byter fil för att vinna någon enstaka minut. Nej, här glider man fram i ett sövande tempo. Ett välsmort maskineri. Prestigen från bilkön hemma i Sverige förbytt i respekt och medmänsklighet. Kanske stämmer det vi hörde, att trafikanterna här i USA har kommit längre än vad vi har gjort. Här tävlar man inte om att komma först vid grönt, se hur mjukt bilarna glider igång. Men frihetens USA har också en främmande dubbelmoral. Tekniken har kommit långt, men ett för oss självklart förslag om bältestvång, det röstades ner. Lag om bilbälte i USA inkräktar på den personliga friheten och det vill man inte ha. Däremot måste bilarna ändå vara utrustade med bälten. Och här en annan lag. Hastighetsmätaren till vänster sitter på bilar utanför USA. Den är inte märkvärdig på något sätt, den är graderad till 200 km i timmen. Men den här är gjord för samma bil om den ska säljas inom USA och den går bara till 140 km i timmen. Och även om jag har en bil som kanske går 250 så får hastighetsmätaren i USA ändå bara gå till 140. Anledningen är att man inte ska frestas till fortkörning. Kan ni tänka er den här skylten i Sverige? En vägskylt som förvarnar för polisens radarkontroll. Också den är lag i Kalifornien. Att gömma sig i busken, ja, det får inte polisen göra. Innan en fortkörare sätts fast så måste han först varnas så han hinner bromsa.
Men i andra stater är man däremot mycket hård mot fortkörare. Och där är det här det senaste vapnet. Det här är en radarpistol. Med den kan polisen stå gömd vid vägkanten och sätta fast fortkörare. Och den enda bevisningen som behövs, det är de siffror som man får fram i det här fönstret. Ett omänskligt gytter, en miljö som vi gärna vill slippa ifrån. Det här, det är bilsamhällets avigsida. Men ändå, utan bil klarar man sig knappast i USA idag. Visst finns det tåg, men de fungerar sällan bra. Tågen saknar kraft att konkurrera i skuggan av bilen. Men bussen har fått en chans och har ett finmaskigt nät över hela kontinenten. En chans för de som inte har egen bil. Men ibland parkerar också amerikanen sin bil och då gör han det för ett transportsätt som delvis håller på att ersätta bilismen. But these dauntless men of daring would not be deterred. Until Curtis came up with the Oreo. Det började på allvar med postflyg 1926. Och sen tog det fart på allvar. Det dröjde inte innan trafikflyget var ett faktum och service fanns det redan då. And aren't those uniforms smazzy? Idag är inrikesflyget lika naturligt som bilen. Men kanske slog man ändå på för stort. Flera flygbolag hotas idag av konkurs i en fight som drivit ner flygpriserna. Och också en fyrfilig motorväg på marken känns plötsligt omodern när utvecklingen går med flygets hastighet. Att ta flyget inom USA, ja, det är relativt billigt. Men den största vinsten gör man kanske ändå i form av tid. Resavstånden här är enorma. Flygföretagen för också en hård kamp om resenärerna och det leder till extra rabatter som ju gynnar konsumenterna. Dessutom är servicen på flygningarna mycket bra. Här kan man tala om att idén med folkflyg verkligen har slagit igenom. Ja, den som kan ta flyg och bil i USA är gynnad. För i lokaltrafiken ser man sällan någon möjlighet. Det är glest mellan busslinjerna om det finns några överhuvudtaget. För eftersom de allmänna färdmedlen går med förlust så vill varken kommuner eller privata bussbolag ställa upp. Och vid bussgaraget i Los Angeles där står dammiga bussar som ett monument över den lokaltrafik som inte finns. Och de nya bussarna, ja, de har inga förare ännu fått lära sig att köra. I bilens hemland, där finns den allra bästa servicen, men där finns också den sämsta, nämligen för de som inte har råd med egen bil. En övergiven buss som blivit sommarnöje på en campingplats. Är den kanske lite tillspetsat symbolen för de allmänna färdmedlen i bilens USA? Ja, utan bilen är det svårt att klara sig i USA alltså. Och i familjer där man har råd, där hittar man ofta en bil per person. Och när tonåringen fyller 16 och tar körkort, då är det naturligt att han eller hon får överta pappas begagnade bil och han köper en ny. Mamma i familjen har naturligtvis också minst en egen bil. Men Christer, vi säger alltså att de amerikanska bilförarna är mer mogna, kör bättre bil än till och med oss svenskar. Hur kan man förklara det här? Ja, det är väl helt enkelt så att man har blivit mer van vid bilen i USA. Man har haft den under en betydligt längre tid. Och jag skulle vilja säga så att på 20-talet så hade man bilen i USA på samma sätt som vi har den idag. Det är alltså flera generationer sedan man exempelvis hade fri fart i USA, åtminstone i de flesta staterna. Medan här i Sverige så kommer vi ihåg hur det var på den fria fartens tid och vi tror att det är något åt det hållet idag. När kommer vi då ifatt amerikanerna? Gör vi det någonsin, tror du? Ja, jag tror att det är en generationsfråga det där, va? Att ju längre bort ifrån den tiden när vi kunde köra bil i princip hur vi ville, ju längre bort vi kommer från det, ju bättre kommer vi ifatt den amerikanska bilstilen.
Är det något vi ska sträva efter då? Får vi en säkrare trafik med amerikansk bilkörning? Ja, jag tror det, för att man tar det ju lite lugnare. Man får bort en massa fulheter i trafiken som det där med att tränga sig in i köer. Trots att man vet att man måste in i en speciell fil så väntar man här i Sverige till man är alldeles innan och så tränger man sig in bara för att tjäna några platser i en kö. Amerikanerna har resignerat, de vet att det är ingen idé utan de sätter sig snällt i kön och väntar tills det är deras tur. Och det tror jag att det kan ge oss en bättre trafik. Det blir mindre stress och man blir inte så otålig. Och framförallt så blir man ingen Essingeledens Stenmark, det vill säga håller på och växlar platser mellan olika filer som en annan slalomåkare. Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi. Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.